Hej och varmt välkomna till den här inspelningen i Företagsakademi 1 där vi i området bokslut ska jobba med instuderingsfrågor för del 2. Och i det här bokslutet så ska vi hjälpa Eventföretaget Aktiebolag för räkenskapsåret 2022. Och vi ska nu justera vår bokföring för att kunna beräkna ett korrekt resultat för år 2022. Och vi har redan gjort en löpande bokföring för kalenderåret 2022 i det gröna fältet sen i bokslutstablån. Vårt resultat innan bokslutsarbetet är gjort är ett minusresultat, alltså en förlust på ungefär 100 000 kronor. Vi får se hur resultatet blir efter vi har gjort vårt bokslutsarbete. På nästa sida finns en bokslutstablå till din hjälp i ditt arbete med bokslutet. Kolumnen saldobalans, det gröna fältet avser den löpande bokföringen under året. Använd det svarta fältet, omföringar, för nedanstående fyra bokslutsverifikationer. Så antingen kan man använda att jobba i den här tablån. Alternativt så öppnar vi upp tablån som kalkylark, och det tänkte jag göra. Och glöm som sagt då inte att man behöver kopiera den här kalkylarket genom arkiv, kopiera och spara den på sin lokala enhet för att kunna göra ändringar i kalkylarket. Så, vi drar ner den där så där. Vi börjar med den första då, ettan här. Du hittar en kundfaktura avseende utfört arbete, alltså intäkter som inte är bokförda, men de tillhör år 22. Så vi ska alltså ta med de här intäkterna i vårt bokslut. För vårt bokslutsår är ju år 2022. Beloppet är 200 000 kronor och vi ska bortse från moms. Så vi ökar våra kundfordringar i debet med 200 000 kronor. Samtidigt som vi ökar utfört arbete, kontoklass 3, med 200 000 kronor. Vidare så hittar vi i punkt 2 en leverantörsfaktura som inte är bokförd som avser varuinköp. Beloppet är på 10 000 kronor. Så varuinköp ska öka med 10 000 och våra leverantörsskulder ska öka med 10 000 i kredit. Bokfört saldo på företagskonto stämmer inte mot kontoutdrag från banken. Differensen, alltså avvikelsen, avser en utbetalning för lön som gjordes i december på 40 000 kronor, bortse från personalskatt och arbetsgivaravgifter. Okej, vi ska alltså öka lönerna och minska företagskontot. Så företagskontot, kontoklass 1, minskar ju i kredit, samtidigt som lönerna på konto 70-10 ökar i debet. Slutligen då, beräkna och bokför årets resultat. Årets resultat, det vill säga konto 89-99 och konto 20-99, kan vi nu ta fram genom att se skillnaden mellan intäkter och kostnader. Så vi tar alla konton från 3 och uppåt. Vår resultaträkning blir 1 430 000 plus 200 000. Enter. Vårt varuinköp blir, och nu summerar jag genom att trycka är lika med, som man ser här uppe. Jag går till den cellen jag vill, B11. Jag trycker plus på tangentbordet och trycker på 10 000 cellen och trycker enter. Lokalhyran har vi inte gjort någonting med, så den är samma belopp. Vi har ingen reklam och PR. Vi har ökat våra löner från 790 med 40 000. Till totalt 830 000. Och sen har vi arbetsgivaravgifter på 244 000 kronor. Här kan vi se att vi i kredit har 1 630 000. Och i debit 1 582 900. Och det betyder i det här fallet att kredit är större än debit. Det betyder att vi ska hitta ett resultat här. Och resultatet kan vi ta fram genom att ta intäkterna. 1 630 000 minus kostnaderna som är 1 582 900. Så vi har alltså en vinst på 47 100 kronor.
Och det måste vi skriva upp under 89-99 års resultat i debit. För när vi skriver upp 47 100, då kommer vi få en balans här nere. Där resultaträkningen nu är nollställd, där bägge sidor är lika stora. Så om vi använder konto 89-99 i debet, 47 100, så måste vi använda konto 20-99 års resultat i kredit. Så vinsten skrivs upp över eget kapital här. Då har vi klara med vår resultaträkning och ska nu göra klart vår balansräkning, kontoklass 1 och 2. I debit så har vi väldigt mycket kundfordringar på 750 000 plus 200 000. Vi har 289 000 i debit, men nu måste vi ta minus för att det här omföringen ligger i kredit. Så då trycker vi minus 40 000 kronor. Så då blir banken, företagskontot, 249 000 kronor. Sen har vi ett aktiekapital på 25 000. En tidigare års vinst, balanserad vinst på 926 900. Vi har ett årsresultat som vi precis bokförde. Och vi har leverantörsskulder på 190 i kredit plus 10 000 till i kredit. 200 000. Och då kan vi se här att vi har en balansräkning som balanserar här i vår bokslutstablå. Så. Bokslutet i eventföretaget för år 22 är nu klart. På efterföljande sidor ska du fylla i en resultaträkning och balansräkning som stämmer överens med ditt bokslut. Det vill säga vår bokslutstablå på föregående sida. Så vi börjar med försäljningen då. Försäljningen var på 1 630 000. Och det blir då våra summa intäkter också. Våra kostnader så hade vi ett varuinköp på 200 000 kronor. Vi hade en lokalhyra på 308 000 kronor. Jag kan fylla i raden som ni ser här. 308 000 kronor. Vi hade löner på 830 000 kronor. Vi hade arbetsgivaravgifter på 244 900. Summa kostnader, det kan vi se i kalkylarket, markerar de celler vi vill se. Och ser här att våra kostnader var 1 582 900. 1 582 900. Räntintäkterna var noll. Och årets resultat var 47 100. I det här fallet då en vinst. I vår, nu är vi klara med vår resultaträkning. Den slutliga. Så ska vi fylla i de här beloppen. Det var redan förefyllt här. Men då har vi kundfordringar på 950 000. Kassabank, alltså vårt företagskonto, på 249 000. Aktiekapital på 25 000. Balanserad vinst 26 000. Årets resultat 47 100. Vi har då en summa eget kapital på 999 000. Leverantörsskulderna var på 200 000 kronor. Så då har vi skulder kortfristiga på 200 000. Och summan av eget kapital och skulderna blir 1 199 000. Vilket är detsamma som summa tillgångar. Så vi har en balans nu i vår balansräkning när vi har bokfört årets resultat. Vi går vidare. Hur stora är företagets totala tillgångar i kronor? Det kan vi svara på genom att titta på den här antingen här, vad vi har i balansräkningen i debet. Alternativt så tittar vi här vad vi har för ett summa tillgångar. Alltså 1 199 000. Så 1 199 000 kronor. Hur stort är företagets egna kapital i kronor? Får man titta i balansräkningen och så ser vi att det är 999 000 kronor. Hur stort har företagets eget kapital före bokslutet? Ja, och då får vi ta 999 000 kronor. Och
minska det med vårt resultat som var på 47 100. Så om vi då slår 999 000 kronor minus 47 100 så får vi 951 900. Så minus årets vinst är lika med 951 900. Hur stor resultatpåverkan hade ditt bokslutsarbete? Jämför resultatökningen före och efter ditt bokslutsarbete. Ja, vi vet ju om att vi har ett resultat efter bokslutet på 47 100 kronor. Och resultat före bokslut på ett minusresultat. Vi ska titta vad vi hade här uppe. Före vårt bokslutsarbete så hade vi minus 102 900. Minus 102 900 kronor. Resultateffekten kan vi då ta genom att ta 47 100 minus, inom parentes, minus 102 900. Och minus, minus blir plus, så då tar vi på miniräknaren 47 100. Oj. 47 100 plus 102 900. Totalt då 150 000 kronor i resultatförbättring. Diskutera den ekonomiska effekten av att du genomför ett bokslut och vad bokslutet kan ha för betydelse för företagets intressenter. Ja, om vi börjar med kanske en intressent som Skatteverket eller staten, så blir effekten av vårt bokslut att staten får in skatt från vinsten för årets resultat. Så att om vi inte hade gjort ett bokslut så hade vi gjort ett minusresultat. Och nu gör vi en vinst som ska beskattas med inkomstskatt. Banken kanske kan ge lån till företag som visar vinster. Inte helt säkert, men kanske. En annan intressant. Leverantörer. Kanske, skriver jag här, vill sälja på kredit till ett företag med vinster och, nu skriver jag god likviditet med pengar, god likviditet. Ägarna kan få utdelning. Då eget kapital blev större med 47 100 kronor. Så om vi hade inte gjort bokslut så hade ägarnas kapital minskat med 100 000. Nu ökar det istället med nästan 50 000. Det var det. Jag tackar för mig och lycka till nu.